Jo. Så. Hej och välkomna till veckans Calcio TV. Idag har jag med mig en kär gäst vid namn Erik som har gästat förut och vi snackar upp Lazio inför säsongen. Välkommen Erik. Tack så bra Jesper. Hur är läget? Var bra, hur är du själv? Det är bra, det börjar bli lite småkallt men det förväntar man sig nu när det är juletider. Jag tänkte att vi ska snacka upp omgången som har varit. Champions League, Europa League och omgång som kommer och såklart lite Lazio på slutet. Jag tänkte vi tar fredagens stormatch mellan Juventus och Inter där Juventus vann med 1-0. Och vad har du för syn på den matchen Erik? Det var en jämn match där Juventus som förväntat drar det längsta strået. Vet, det är många Inter-fans som är nöjda med matchen och tyckte de kom nära men, eller att de gjorde en prestation som var liksom någonting som, något i, som man kunde kräva helt enkelt. Men jag tycker att trots de omdömena så är ju efter Juventus mål så är Inter aldrig riktigt nära. Det visar någonstans hur stor skillnaden det är mellan de här två lagen. Det var liksom 1-0, ja, det var ju resultatet bara. Men gapet är väldigt, väldigt stort fortfarande mellan Juventus och Inter. Och det ska ändå vara den första utmanaren, eller näst på tur, vad man nu förhåller Inter till Napoli till exempel. Så, ja nej, det var... Det har sett ut så här de senaste åren, de här mötena just på Juventus Stadion. Så det har blivit 0-0, 1-0 till Juventus, så att, inget överraskande alls faktiskt. Nej, jag instämmer med allt du säger. Jag tyckte det var en riktigt bra match. Som jag sa inför omgången, det var att jag såg Juventus som favoriter för att de är ju alltså, en vinnarmaskin just nu. Känns som att det är inte mycket som kan stoppa dem så. Jag vet inte heller hur man ska ta sig till för att stoppa dem, men det är ju helt... Det känns som just nu att det är bland topplagen i Europa som... Alltså, det är det enda som kan rubba dem i stort sett. Nej, och sen tyckte jag ändå att det var precis som en stormatch ska vara. Jag tyckte Inter och Gagliardini var ju väldigt nära på att trycka in den, men... Mm. Som du säger, efter det så alltså, Inter är inte riktigt nära på att göra det. Och jag är nöjd med Inters prestation så sett om man... Alltså titta från så här, ja, man ska säga åskådarhåll. Att de gör en bra match, men det räcker fortfarande inte mot Juventus som ändå vinner komfortabelt så. Mm. Och sen under lördagen då, då möttes Napoli Frosinone där Napoli vann med 4-0. Kort sagt om matchen från min sida är att Napoli pulveriserade dem. Milik tvåmålskytt är väl lite ett utropstecken så, och jag tyckte Zielinski var väldigt bra matchen igenom. Kume Gulam tillbaka med 2 assist på pappret. Och sen var ju Mere tillbaka i mål, men han hade inte så mycket att göra. Nej, det kan man ju säga. Och det var ju mest en match där Napoli skulle lufta spelare inför Liverpool-matchen som kommer den här veckan. Onas fick chansen från start, gjorde ett snyggt mål. Ja. Det här mystiska nyförvärvet från Ajax, Amin Younes, fick också till och med han spela och gjorde en assist. Och såklart, Gulam kom ju in och var så hur fin som helst ut, fast han varit borta i mer än ett år. Så kul för Napoli att de har fått igång de namnen. Jo, men det är roligt med Gulam tillbaka som sagt, men jag tror inte att han kommer starta mot Liverpool och samma med Mere tror jag inte heller kommer starta den här matchen. Det känns, är det lite... då Spina? Ja, det är nog Spina och sen Mori Rui blir det, eller? Vi får det se. Jag tror de flesta tränare valt Gulam före, inte kan jag i det här läget efter en match på planen, men det är klart att Gulams plats är nog att det är hans att ta liksom i en ganska snar framtid. Jag håller med. Sen har vi en ganska sjuk match med från Romanistas ögon så ändå. Calgary Roma 2-2. Helgens första sjuka avslutning måste jag säga. Calgary fick 2 röda kort, 90+5 måste jag säga. Sen kvitterar de i matchens i stort sett sista minut. Jag tycker själv att Roma var bra ändå matchen igenom förutom i slutet. Det är Francesco tycker jag gör bort sig med aningen jobbiga defensiva byten tycker jag. Annars tycker jag att det bara alltså, Romas match var fiasko. Från mitt håll. Jag förstår inte hur de kan låta det där hända då.
Hoppas att man haft liknande situationer som man... Ja, till exempel Keva i början av året, eller början av säsongen, att det blir en sån match igen, man ska säga. Och även med två röda kort emot sig, då man kan egentligen maska bort det sista och ta tre säkra poäng, så släpper man in målet som man gjorde. Tyvärr. Ja. Det här var ju galet även med Roma måttmätt, kan man ju säga. Ja, det är ju, även om man kan skylla på Di Francescos biten, så är det här smått oförklarligt och det är bara absurt egentligen. Men det är någonting med Roma i år som gör att, eller ja, det kan vara någonting med Roma varje år som gör att sådana här saker kan återkomma. Men ja. det här var någonting utöver det vanliga. Det här stred mot alla naturlagar, om det finns några sådana inom fotbollen. Då går vi till Lazio, vi ser så, lördagsmatchen då, helgens andra sjuka avslutning som också slutade 2-2 i matchen. Saponara som avger om ett långt inlägg och sen Kovnacki, om jag uttalar rätt, näckskarvar eller nickar vidare den. Och ja, nej, men matchen sägs ut, så tycker jag att Lazio ska ju vinna den här matchen. De körde inte över Sampdoria, men de var ju bättre och förtjänade egentligen 3 poäng. Men nu hände ändå sån här sjuk sak att, var det 90 plus 8 nu gjorde målet, eller? Ja, precis. Det här var ju det senaste målet som gjorts i Serie A sedan de började mäta det här sånt här för drygt 15 år sedan. 98 och 49 stod klockan på när Samponara helt fri lobbar bollen över en utrusande Sakosha. Ja. Man kan undra vad Sakosha du ser ut för, och man kan undra varför han var stå fri i den tiden på dygnet. Det är en sjuk avslutning på alla sätt, och speciellt eftersom det bara var 3 minuter innan Chiro Immobile gjorde 2-1 i det man trodde skulle vara matchens avgörande, såklart. Ja, om vi återgår till just straffmålet, så tycker jag själv tycker inte att det ska vara straff, fast om man tittar var och där på frisparken som var, man ska säga, men polacken Bartos, man uttalat i Sampdoria, han får ju ett rättvis rött kort när han väl drar ner och orsakar den här frisparken, och han gör väl det för att stoppa anfallet, för att stoppa att det blir kvitter, men så får ju Lazio straffen och Immobile som säger trycker in 2-1. Jag tycker att ändå att Lazio ska ta den här matchen. Det hade varit 3 superviktiga poäng, men som man säger ändå, det blir alltså sånt här, det är inte ofta sånt här händer, att som vi säger 98 plus 40 så här, att det blir mål. Nej, det var ju som att de Lazio skulle kopiera Romas debacle från tidigare på något sätt, och försöka vara ännu värre, fast de hade antagligen hånskrattat åt det Roma gjorde tidigare. Så att tror jag säkert, men lite komiskt att hända 2 stycken romlag på samma dag och så båda övertidsminuter. Ja. Söndagen så hade vi en lunchmatch mellan Sassuolo och Fiorentina, slutade 3-3, och även det var det sjuk övertidsmatch där Miralas fick vara hjälten för Fio när han räddade 0 poäng till 1 poäng i 8 tilläggsminuter, men jag vet inte om 96 han gjorde det i så, men 97 var det nog, tror jag. 97, ja. Annars tyckte att det var lite, inte tråkigt, men lite händelselös första halvlek, men exploderade det andra. Simeone fick äntligen göra mål. Mina Fiorentina vänner måste säga så, de är väldigt missnöjda. Han har ju varit iskall egentligen. Sen fick ju Juricic rött kort. Han var inbytt efter 12 minuter, fick han gult kort, som var det ett direkt rött efter uppträtt sig liksom osportsligt mot domaren. Har jag fått det som. Och tycker ändå att det är viktigt för Fiorentina att ta den här poängen ändå, efter att det kunde sluta 3-2 till Sassuolo som det kunde gjort om det inte var för Mirallas mirakel, vad ska man säga, mirakelmål i slutet där också. Absolut, jag tycker att det är en ganska oförtjänt poäng av Fiorentina, för att Sassuolo har matchen inte bara resultatmässigt. Den här första halvleken som du pratade om, tycker jag, fast det inte är många målchanser, så är det
Sassuolo som är helt klart bättre laget. Berardi ser jättehet ut och liksom forsar verkligen fram på sin kant flera gånger. Så att de ska egentligen bara... De ska göra ledningsmålet tidigare, men Fiorentina får väl plocka med sig någonting moraliskt ur det här, för att ja, det spelar, någonstans gör det inte så mycket att det blev en utvisning. Bara det att de lyckades med comebacken är starkt, och de behöver lite sådana här injektioner in i laget. Som att Simeone gör mål igen efter 2 månader, eller vad det är, 2,5, utan att han gjort ett mål. De vinner ju inte längre Fiorentina, men det här var ju kanske ett steg på vägen. Jag instämmer. Sen har vi nästa match som Empoli-Bologna, där Empoli vann med 2-1. Som jag sa innan, i förra gången så tyckte jag att Empoli såg, eller inför matchen såg aningen hetare ut, och jag såg dem som favoriter. Bologna hade Coppa Italia i veckan, samt sämre form tyckte jag i helhet. Caputo tyckte jag var väldigt bra i första halvlek. Så annars tyckte jag, det var välförtjänt i alla fall för Empoli att göra 2-1-målet i 80-81, tror jag han gjorde det efter ett fint inspel utav Palacio. Nej, men förlåt, Andrea Poli gjorde ett fint mål när Palacio gjorde ett fint inspel efter att ha kommit hyfsad ren på sin, vad ska man säga, högerkanten vid straffområdet. Så in. Men annars tycker jag att det var rättvis Empoli-vinst. De behöver ju klättra nu för att hålla sig kvar. I mina ögon, det är ju 3 poäng mot en bottenkollega. 3 raka vinster under Giacchini är det väl nu? Och de har 5 poäng ner till strecket, eller 5 poäng ner till Bologna. Så snabbt har de verkligen klättrat upp Empoli och skaffat sig ett försprång som kan visa sig ganska... värdefullt i slutändan. Ja, är det här som har legat gömt under laget under Andreazzolis tid också? Nej, jag vet. Alltså, de har ju, de har fått igång Lagomina till exempel, och det är väldigt fint spelare. Det har följt på honom när han spelar för Palermo. Så, och jag tyckte han var ganska dyr när han gick över i sommaren, som jag minns rätt, men absolut. Som sagt, jag, mina ögon har ju potentialen. Empoli passar honom perfekt för stunden. Viktigt att han får speltid, som sagt. Och nu avgör han matchen på hemmaplan, och det betyder nog oerhört mycket i supporternas ögon. Verkligen. Det är ju, det är den klart dyraste spelaren i deras historia. Han kostade 9 miljoner euro. Så att ja, det tog 14 matcher innan han gjorde första målet i Empoli, men nu är han igång. Ja. Parma Kiev slutade 1-1. Det var inte så mycket mål, men viktigt kryss för Kiev, som ändå tar ett, vad ska man säga, ett skitpoäng så sätt. De klättrar sakta men säkert, men jag tror inte det kommer räcka när säsongen kommer sammanfattas. Men tyckte ändå att det var en bra match utav Kiev. Jävligt snyggt mål utav Bruno Alves, frisparksmålet. Men frågan är om inte, var det Sorrentino som stod? Jo. Frågan är varför inte Kiev-målvakten tog. Tyckte att det var... lite, inte långt in. Men alltså, det var väldigt bra frispark, det var ju, men Di Paolo fick ju klantigt andra gula, har du sett det? Nej. Men i alla fall så gästerna, alltså Kevo fick ju spela med man mindre 18 minuter. Jag tyckte ändå Parma kunde trycka på lite mer, men som sagt, det är lite svårt med en man mer och mindre, hur man nu ska spela. Och sen psykologiska så. De har ju sett nu till exempel Calgary mot Roma. Roma ska ju kunna avvärja de sista minuterna bland annat. Sen har men snyggt mål av, alltså, jag tycker det är en av säsongens mål. Än så länge Alves. Det är ju helt sjukt att han av alla människor drar till den från det avståndet upp i krysset. Men så hade det varit typ Dybala eller till exempel så, då hade man bara, men det är Dybala, han är så pass bra, med Bruno Alves, man visste inte att han hade det där i sig. Han fick ju verkligen, alltså, drömträff. Har vi Udinese Atalanta också, som slutat 3-1 till Bergamo-laget. Jag var inne på att det var ganska jämn match på förhand, men så som jag har tagit med mig från matchen, det är ändå att Zapata var stekhet matchen igenom.
gjorde Atlantas alla tre mål. Udinese såg lite för svaga ut. De hade inte så mycket att säga till om, tyckte jag. Tyckte Atalanta var väldigt bra, bättre än vad jag trodde de skulle vara. Och känns som att Atalantas form är på peak just nu. Och det är viktigt för dem så att de kan klättra i tabellen. Där som jag anser att de ska vara på en Europaplats minst. Ja. Jag håller med. Goldelex. Det var ju där han spelade innan. Eller innan han flyttade till Napoli. Zapata. Ja. Och väldigt viktigt såklart för Atalanta att sätta tillbaka efter den här förlusten mot Napoli som var där de ändå spelade bra, tycker jag, i måndagskväll förra veckan. Ja. Notera också att D'Alessandro, som är på lån från Atalanta till Udinese, spelade sin första start i Udinese, och det var han som passade fram till Lasagnas kvittering. Så att finns lite sparkapital där hos Udinese med D'Alessandro. En fin spelare, tycker jag. Ja, jag håller med. Han är underskattad. Mm. Om vi går till Genoa Spal. Så fick hemmalaget Genoa rött kort efter 16 minuter. Det var kriskigt upp. Jag tyckte det var klantigt rött. Ja. Men jag är besviken över att Spal inte kunde få tag i taktpinnar ordentligt och kunna avgöra matchen. Annars så tyckte jag att det var lite halvdan match faktiskt. Bra första halvlek, mindre bra, eller mer underhållande första halvlek än andra halvlek i mina ögon. Mm. Det är ju jättesvårt att få veta vad man ska förvänta sig av Genoa som byter tränare varje månad, känns det som. Ja. Och som har Prandelli nu på sin första, som det var hans första match såklart. Ja, han har i alla fall fått se Piontek göra mål, och det är ju bara viktigt i sig, tycker jag. Mm. Sen Spalja, det är lite nästan underkänt att inte vinna mot en bottenkollega med en match, en man mer under så lång tid. Men samtidigt, Genoa är inte alltid ett dåligt, alltså det är ett svårförklarat lag, och de är ganska svåra att bryta ner ibland, så att på ett sätt så är det inte så konstigt att kvalitet någonstans, att de visar lite kvalitet och står emot Spal, tycker jag. Jag håller med, det är stort plus till Genoa att de lyckas ändå hålla. Ja, de låg under sig med 0-1 och sen gjorde de ju 1-1 i slutet av första. Mm. Alltså just att kunna göra det och sen kunna hålla nollan, eller på att säga hålla nollan i hela andra halvlek när Spal egentligen ska kunna trycka på och jaga 2-1 ordentligt och troligtvis kanske få in, men inte lyckas, för Genoa är så pass bra, om man ska säga. Mm. Sen har vi Milan-Torino, söndagskvällsmatchen, och den tyckte jag var inte oerhört tråkig, men jag tyckte att den kunde vara bättre så sett. Ändå lite starkt utav Milan, tycker jag, med att ställa upp med en sån backlinje återigen. Abate som mittback, det fungerar ju, vad fan. Nej, han är ju inte dålig, men jag ser inte, han sticker inte ut bland mängden heller. Nej, men är det något du tar med från matchen? För jag tar inte med mig så mycket mer än att Torino verkar inte kunna göra mål. Jag gav dem ganska underkänt betyg i början av säsongen då de inte kunde göra mål. Och sen har de börjat göra mål, men släpp in lite också. Nu gick de mållösa mot Milan som de egentligen kunde kanske gjort ett, kanske två, samma med Milan. När Cutrone fick bollen i stort sett själv med Donnarumma, så skjuter han snett utanför. Just det. Så, men vad tar du med dig från matchen? Ja, men du var inne på det, alltså att Milans svar ändå fungerar med, trots Zapata och Abate i mittbackspositionen, så gör de det. De gör det bra liksom i försvaret. Torino bättre i första halvlek, sen plockar de av Iago Falke och då händer någonting med deras anfallsspel. Det är som att Mazzarri inte riktigt får hitta nycklarna till allting, alltså i det här. Det finns väldigt mycket talang i det här laget, men han vet inte riktigt hur han ska maximera det, och därför blir det så mycket oerhörda matcher och matcher som inte vinns helt enkelt.
Sen som du säger, Milan, otroligt dålig dag på, individuellt sett på de offensiva spelare. Med Higuain och Suso och Calhanoglu tänker jag framförallt på. Cutrone borde såklart gjort mål i det här läget du nämnde. Mm. Jag tycker Calhanoglu, han tyckte jag var... Jag tycker han inte är så pass bra den här hösten som man skulle kunna förvänta sig. Nu har jag inte följt honom stenhårt varje Milan-match så, men jag tycker ändå Castillo var ute. Jag tycker han har varit bra inhoppen. Han gjorde ju nästa mål, vet jag. I stort sett första touchen i matchen. Han skarvade väl utanför framför Sirigu, om jag minns rätt. Men, det fattas lite edge, känns det som. Suso är super superfin spelare och sånt, men ja, han fick inte att lossna den här matchen som en... Det fattades någonting, som du säger, individualiteten, just den skickligheten fattades i den här matchen, och det är ju sånt man behöver för att kunna vinna sån här, vad ska jag säga, då jämn match. Alltså de, ja, så luta mot slutet 0-0, 1-0, 0-1 till exempel, då behövs en extra spelare som tänder till, eller viss en indikation på att kunna göra avgörande målet helt enkelt. Bra poäng av, eller för Torino trots allt, även om de kan ha, skulle tycker att de skulle vara i ledning efter första halvlek, så är de ju med i högsta grad om fjärdeplatsen i kampen där. De är precis bakom Lazio, så ja, och då har inte laget spelat så bra under hösten faktiskt, utan det finns en del att hämta där, tror jag. Mm. Ja, Lumero, det känns ju som att de har kommit lite bakifrån i skuggan, så att de har klättrat ändå. Efter den sämre inledande starten så tycker jag att de ändå klättrat, och nu som du säger, de är precis bakom Lazio i tabellen, och det är ju plusbetyg, för kommer de på en Europa-ligplats, alltså så håller sig där, eller slutar till och med på en sån plats, alltså i slutet av säsongen, det är helt klart godkänt i mina ögon. Absolut, jag tror det är det de får sikta på. Men sen om Mazzarri, tränaren eller mannen som kan ta dem dit, det låter jag vara osagt. Jag är lite tveksam faktiskt. Ja, nej, men då frågar jag bara rent, vem tror du skulle kunna ta hand om det materialet? Conte ju leder, men jag tror inte han skulle gå till Torino till exempel. Nej. Nej, alltså det... Ventura? Nej. Nej, det alternativen är väl... Ja, exakt. Alternativen är väl inte så många heller. Utan, men det är mer att en tränare eller ett namn som kan... som passar det här materialet bättre, för att vi vet alla att han är liksom bra på att sätta försvar och liksom sätta ett fundament i sina lag, Mazzarri, men att få det att spraka där framme har ju varit svårare, och har ju vi märkt det när vi följt det här året i Torino, och det är, jag menar, lyckas inte med det, så är det lite så att lite som att jobbet inte är rätt utfört någonstans, så någon som kan få igång de här offensiva spelarna och framförallt hitta en koncentration som där, alltså där alla liksom har sin plats. För nu har du liksom, Sasa är inte ordinarie, Soriano är inte ordinarie. Det är en väldigt, väldigt flöde på spelarna offensivt, och det är bra för att de visar att de har bredd på det. Men det känns som att han inte får till den optimala uppställningen eller har hittat den liksom. Jag håller med dig. Det mest det jag tänkte på. Nej, men jag instämmer med det du säger. Men om vi hoppar över till veckans Champions League. Och vi tar Inter PSV först. Och mina ögon, det här tar vi bara lite kort på, att de spelas ju imorgon och på onsdag. Inter tycker jag ska vinna den här matchen. PSV är bra, det vet jag. Jag tycker de är väldigt bra faktiskt. Jag tycker de är ett litet charmlag så. Men alltså, ska Inter ha en chans att gå vidare i gruppen, så måste de vinna här. De måste ha en garanterad seger, och det tror jag att de kommer lösa till slut. Det är egentligen bara det. Har du någonting inför så? Nej, men det är bara, det finns bara en sak att göra, och det är ju att vinna. Som du säger, de kan ju räddas av att inte göra det också, i och med att det räcker ju med att ett kryss räcker om Tottenham inte vinner på Camp Nou, och det är ju långt från säkert de ska göra det. Så jag tror, jag är rätt säker på att inte löser det. Jag tror inte det blir så mycket dramatik i den gruppen. Ja, det är det här
Spalletti har ju inte roterandet i ligan, Champions League, har inte suttit 100% tycker jag på truppen. Nej. Även om man har tinat upp ett par spelare som man inte trodde skulle liksom typ, jag tänker på Keita Baldé och jag tänker på Joao Mario såklart, att de har kommit igång tack vare till exempel, ja, de är, tack vare att de har tätt matchande, det är ju bra av Spalletti såklart. Men nu är varken Joao Mario eller Gallardini som du nämnde tidigare med ens i den här truppen. Nangolan eller fortfarande out om jag läste det. Jag tror också det, ja, precis. Så att ja, men det är ju det Nangolan-avbräcket liksom, att han har ju visat sig vara viktig för det här laget och den position han spelar på. Det är ju möjligtvis det. Nej, men PSG är absolut inte ett ovärvet lag, men om jag ska vara ärlig så är jag är mer intresserad av den andra matchen och se hur lätt eller svårt eller hur Tottenham får det. För att man kan ju tänka att motivation slår klass i det här fallet. Men jag vill se hur Barcelona tar sig an den här matchen. Om de verkligen, hur många spel de vill vila, för att det kommer ju vara avgörande såklart. Om ställer Barcelona upp med ett halvt, bara ett halvt ordinarie lag, så är det klart att Tottenhams chanser att gå vidare ökar ju. Jag känner sig som en liten invasion till Tottenham, att Tottenham var jävla någon vilar. Han och han till exempel, alltså, som du säger, vilar halva laget. Mm. Att det är lite invasion på att nu kör vi liksom, nu ökar ändå deras chanser. De är inte dumma, de förstår om han är borta eller så, vilas och sånt där. Att det ökar deras chanser på att kunna vinna matchen och därav gå vidare. Och jag tror det alltså, ska vara superviktigt för Inter och italienska fotbollen om någon skulle gå vidare. Mm. Det är samma som Napoli som har chans mot Liverpool. Inför så tycker jag det verkar bli en sjuk match. Jag tycker Napoli spelar riktigt bra fotboll just nu, precis som Liverpool som har tagit första platsen i Premier League nu i helgen tack vare Manchester Citys förlust mot Chelsea. Det känns som att Anfield kommer koka hela matchen igenom. Och jag hoppas på det bästa möjliga för Napoli, att de, jag vet inte hur riktigt ligger till, de måste ta en vinst för att gå vidare. Nej, de leder ju gruppen. Ja, just det. Spelar de kryss så kommer de la tvåa. Om det hänger, PSG det vinner. På... det tror jag att de gör mot Röda Stjärnan. Vi får se. Jag tror det kan bli... jag tror PSG löser det. Men det kan nog bli rätt jobbigt i Belgrad för dem. Till skillnad från Inter som liksom känner såklart press på sig att gå vidare. Även om det var en tuff grupp på förhand. Så tror jag att Napoli inte spelar med någon press alls. Åker de ut, ja men då är det lite samma väg som förra året när de åkte ut i gruppspelet då med. Och vaskade nästan bort Europa League på ett sätt. Så att liksom, ja jag tror inte det blir någon titelstrid med Juventus på samma sätt i vår. Men å andra sidan just därför kanske de... skulle värdera det högre att gå vidare i Champions League och verkligen satsa på den turneringen. Jag tror absolut inte Napoli kommer falla ifrån topp 3 i ligan och med andra ord så blir de kvalificerade till nästa år i Champions League också. Så det är absolut att kunna vara en turnering att satsa på. Helt öppen match. Liverpool är såklart favoriter, men Ancelotti kan ju Champions League. Han är en man att hålla tryckt i armen eller i handen när man ska ut på Anfield en sån här stor afton. Så jag ger Napoli hyfsat goda möjligheter faktiskt. Ja. Går vi över till Roma, vet du vad upplevelsen? Vi får säga alltså en förlust för mitt Roma, ska jag säga. Jag tycker inte det ska vara möjligt. Nej. Jag tycker liksom, som man presterar och pulveriserade upplevelsen på hemmaplan, det ska man kunna vad ska man säga, ta alltså en komfortabel seger borta. Återstår att se hur han ställer upp laget ändå. Jag skulle kunna tro en liten rotation, för Roma är ju redan vidare och kan som sämst sluta tvåa. De kan ju vinna gruppen, så som jag såg, om de vinner den här matchen och att Real Madrid förlorar. Ta noll poäng alltså. Så att alltså, vi får se om man roterar. Det kanske blir att Olsen får vila. Det vet jag inte, men Mirante tyckte jag inte, han såg inte alls bra ut mot Udinese senast. Nej. Och då blandar man ju lite mot att man förlorade ju med 1-0 då. Och det var ju han som var i mål. Så. Nej, men kort om det så tycker jag att Roma är ju stor favorit i det här.
Men sen är det som ja, hur De Francesco ställer upp om man nu känner att det är lite rotationsdags. Men det känns också att han är väldigt i en väldigt tight sits just nu. Mm. Resultatmässigt, och att en förlust här eller så, så kan det ju kosta honom jobbet. Är Pilsen vidare för, eller är de klara för tredjeplatsen? Det är det tror jag faktiskt, va? Nej, mm. Jag tror Moskva är närmare. Då Moskva vann ju mot Real Madrid där i Moskva. Mm. Men Pilsen vann senaste matchen lagen emellan. Alltså förra omgången. Nu kollar jag lite fort. Plesen och Moskva har båda 4 poäng. Okej, okay. Ja men då... Så att ja, Plesen kan... har ju lite motivation att... att Real Madrid, de ska inte förlora mot Moskva på hemmaplan. Mm. CSKA Moskva, men allt kan hända. Ja, allt kan hända när det Roma spelar har vi märkt. Ja. Jag har utslut inte förlust här heller faktiskt. Nej. Nu när det är ett lag som har något att spela för. Men då får väl helt enkelt, även om det är många reserver som ska in, så får de helt enkelt kämpa för tränaren någonstans. Mm. Och ta en poäng i alla fall. Jag tror de flesta har mått bra av en poäng i den här matchen. Jag tror det är gruppspelet, alltså Blixten slår inte ner 2 gånger och nej. CSKA kommer inte vinna i Madrid. Nej. Och det känns ju lite som att Roma är... ett lite annorlunda lag när det kommer till Champions League, så att, och det kunde man ju se från förra året då man och jag själv trodde att det var väldigt liten chans att gå vidare i gruppen, men ja, det gjorde man ju och så vidare. Det känns som att de lever lite på det i år också. Och fast de har fått sämre eller lättare grupp det här året än den tuffa gruppen med Atletico Madrid, Chelsea förra. Verkligen. Sen har vi Young Boys mot Juventus, och Juventus är klara att gå vidare. Men de kan fortfarande bli grupp 2 som jag såg. Det är väl om United ska slå Valencia ja. Och de förlorar då. Ja, men Juventus bör vinna det här. Ganska lätt som de gjorde på hemmaplan. Förlorar de den här matchen så tycker jag det är ett fiasko faktiskt, men jag tror inte att de förlorar. Allegri sa ju att den här matchen var viktigare än den mot Inter, eftersom det gällde gruppsegern i grupp i deras Champions League då. Och ja, han har ju faktiskt rätt. Det går inte att säga någonting annat. Att, de hade ju till och med haft råd att förlora mot Inter och ändå ha ett stort försprång i Serie A. Medans förutsättningarna att hamna 1 av 2 i en Champions League-grupp kan ju vara helt avgörande för en utgång i vårens slutspel, så att ja. Men jag tror ju såklart att de vinner även i Schweiz den här matchen. Ja. Om vi går och hoppar över till Europa League, då tar vi Lazio-Frankfurt. Jag själv tycker det är en ganska svår hemmamatch för Lazio. Men båda lagen är vidare, så man vet liksom inte om man ska ta lite ställning till matchen, så det återstår att båda lagen ställer upp. Lazio har ju ändå en lite, jag tycker det är en svårare bortamatch på måndagskvällen. Men man ska ju kunna återhämta sig från bortamatch fredag, lördag, söndag. Och sen ha match måndag kväll till exempel. Du som håller på Lazio, hur ser du ut på matchen? Och är det verkligen så här, wow, nu är det mot Frankfurt igen, om man ska säga att vi ska ha revansch, vi är revanschsugna. Ja, det bör de vara. Jag tror det kommer finnas stor motivation hos Frankfurt, för att de kommer ner med, det kommer 500 000 tyskar till Rom för den matchen. Nej, men 15 000 har jag hört i alla fall att det kommer. Ja. Så det kommer finnas taggning från deras sida, tror jag, just av den anledningen. Och då kommer ju såklart bli rätt påhejade där på Olympico. Lazio förlorade senaste matchen mot Nicosia. Nu säger jag väl ett rätt cypriotisk stad. Ja. Apollon heter de i alla fall. Och borde vara rätt revanschsugna just av den anledningen att de vill verkligen kickstarta igång den här lilla tröga sen höstperioden de haft med 4 raka kryss i ligan och så det här nederlaget på Cypern. Ja. Så att det vore ett perfekt tillfälle att slå ett lag, ett bra tyst lag som är i bra form, och att hitta självförtroendet någonstans och börja vinna matcher igen, så är det här ett väldigt bra tillfälle. Så att jag tror alltså
de kommer väl vila spelare. De har match på måndag kväll nästa vecka, Lazio, så det är inte supernära inpå. De har också truppen att rotera, så det ska inte vara några konstigheter, utan jag förväntar mig en bra prestation helt enkelt. Då hoppar vi över till vårt andra italienska lag i Europa. Det är Milan som möter Olympiakos på bortaplan, om jag minns rätt. Och det är en måste-match för Milan. Olympiakos kan ju gå om, så som vi pratade upp lite innan. Och det är alltså inbördesmöten som du nämnde. Jag gick ju på målskillnad med inbördesmöten. Mm. Och Olympiakos har ju fortfarande chansen. Och det handlar ju för Milan egentligen för att kunna hålla stånd. Jag har inte mycket mer att säga om matchen än att Milan förhoppningsvis har någon mer spelare tillbaka. Kanske inte startar, men minst på bänk så, utav backlinjen så. Vi får säga, jag har inte riktigt läst mig in på när det ordinarie ska vara tillbaka, men ja, det är långt med Caldara, Romagnoli kommer inte vara tillbaka den här sidan av nyåret. Bara januari de snackar om, men ja. Min tidigast tror jag. Så att man kan ju alltid dra den här klyschan om en tuff bortamatch i Grekland. Ja, det kommer det vara på sitt sätt. Men jag tror att Milan, Olympiakos är inte det laget de har varit tidigare, och Milan ska kunna lösa det här hyfsat komfortabelt, kan jag tycka. Ja, jag håller med där. Så nu har vi snackat upp omgången som har varit och Champions League Europa. Då går vi till omgången som kommer nästa vecka då. Och tar vi lite kort om varje match, och första matchen på lördag, det är Inter-Udinese. Inter tycker jag är såklart det favoriter, men det är, man får se hur det går i veckans Champions League. Ja. Man har ingen större nödvändighet av rotation då man inte har en Serie A-match, alltså en tävlingsmatch förrän nästa helg. Alltså om två helger, och det är mot Kevo. Men jag skulle vilja säga Lautaro Martinez starta, och sen lite rotation såklart, men det är så som jag ser inför matchen. Vad är du för tankar så? Nej, det är veckans Champions League kommer helt och hållet avgöra hur sinnesstämningen är i laget. Så går de vidare, så tror jag de har råd. Och de som du säger kommer inte kunna rotera ett antal spelare. Udinese som bortalag ska inte, även om de vann där faktiskt för ett år sedan, så ska det inte avskräcka. Men det kan vara det gör nu om de upprepar den bedriften och sätter igång en liknande jingle eller Interbells-effekt. Ja, det är, och så slutar de vinna under hela vintern. Ja, det är dags eller resten av vintern. Vi får se om de vågar sig på något sådant. Så här PR-tricken, så att säga. Ja, jag har inte hört någon Interbells än så länge. Nej. Omgångens match, mina ögon, det är Torino-Juventus. Kanske inte det hetaste Torino vi har framför oss. Men ett derby är alltid derby. Massari missar ju på grund av utvisningen. Senast mot Milan, var det ett mässedrag eller inte? Han får la sitta på läktaren. I vilket fall så tror jag att Juventus vinner den här matchen komfortabelt. På pappret, så ser det ut på papper, så ska ni. Ja. Men det är så att derby alltid är derby, och det är heta känslor, så är det. Ja, det är ju så här att när den här Frustalopi, andetränaren, kommer in, så brukar Torino faktiskt prestera bättre. Bra, och plocka poäng när Mazzarri inte är med av någon anledning. Så att ja, det är lite kul det här med Mazzarri, att han har ett högt snitt när det gäller att visas upp på läktaren varje säsong. Ja. Det är ju ett antal gånger per år det händer. Ja, jag lovar, jag ska hitta upp den statistiken. Mm. Jag ska ta fram den och sen ska jag lägga ut den så alla får se hur statistiken är med Sarri och hans utvisningsprocent. Folk på per säsong eller så. Ja. Ja, nej, men jag vet inte. Jag tycker det finns mycket fint i det här Torino-laget. Så vi får se om de får upp alla bitar på plats. Antalen kommer ändå Juventus, alltså ja, det här är ju Juventus att ha poäng i en match det här året, och de är bäst genom tiden i Europa, tangerat i alla fall efter 15 omgångar. Det är ett antal lag som har inlett lika bra som dem med 14 vinst och en oavgjort bara. Så att jag tror inte Young Boys kommer vara någon liksom direkt kraftmätare och trötta ut dem på det sättet, men det behöver inte vara heller. Jag tror det kan bli, kommer bli en jämn match. Lite på Torino.
gör det till kommer... en match, känns det som. Jag tror det faktiskt. Jag, ja, tror det. Jag tror inte det blir enkelt för Juventus. Även om de oftast vinner de såna här matcherna i slutändan ändå. Ja. Även om hur mycket man snackar upp det arbetet och Torino inför. Så, ja, det vet ju oftast utgången. Jo, exakt. På söndagen så är det lunchmatch mellan Spal och Kevo. Spal som jag tyckte var iskalla. Eller inte iskalla, men de var kalla fast de var inma mer ungefär 74 minuter mot Genoa senast. En av omgångens skärmigaste matcher tycker jag ändå. Kevo som sagt, han fixade ett kryss senast. Ska väl komma till Spal för att alltså, ha ändå en vittring på seger. Det känns som att kanske inte att de är jämnbra, jämnstarka just nu, men Kevo har självklart en chans att kunna rubba Spal lite. Ja, jag är väldigt svag för söndagslunchmatcherna. De brukar ju vara oftast omgångens höjdpunkt, tycker jag. Det brukar vara rätt så alltså, bra tempo spel oavsett vilka lag som möts. Och det känns som att det är något italienskt i det hela med lunchmatchen. Ja, jag tror att Kevo nästan behöver vinna den här för att kunna kvara sig kvar. Det kan man nästan säga redan nu. Alltså de har 3 eller 4 poäng och kan du inte vinna borta mot Spal som är mer eller mindre bottenkollega, så alltså de måste ta den första vinsten snart och det här är ett perfekt tillfälle. Så det är det som gäller för Kevo om de ska ha några realistiska mål att klara sig kvar efter nyår. Ja, sen är det så, jag har ju sagt uttryckt mig för jag gillar inte Kevo, jag skulle jättegärna vilja se dem åka ut. Men alltså inför den här matchen så ser jag då, det här är match Kevo kan eller kommer vinna. Alltså så här, de kommer göra en bra match. Och ibland får man ju sån feeling att man bara, nej men nu är det dags för dem. Alltså, fast det gått kanske lite berg- och dalbanigt, alltså så att nu, inte nu smäller det, men nästan intill, så jag tror ändå okej att ta den här matchen. Sen har vi Fiorentina Empoli. Två ganska offensiva lag på pappret, tycker jag. Empoli kan säkerligen göra mål, men hur tätt kan hålla det bakåt? Åka till Florens är inte alltid lätt, och liksom så här som hos Fiorentina. Jag tycker Fiorentina Simeone, eller så att det är viktigt att han fick göra målet. Frågan är om han startar nu nästa match. Och så, men jag tror ändå på att det kan bli en bra match även där. Två lag med helt olika formkurvor. Fiorentina som inte vinner någonting, men ändå fick där eventuellt moraliskt höjande kvitteringsmålet av Mirallas senast. Ja. Och Empoli som vi sagt har 3 raka segrar. Det är helt öppet och det är en bra chans för Fiorentina att ta den här efterlängtade vinsten och bryta den här tråkiga trenden faktiskt. Empoli försvar är långt från det bästa i Serie A, så att jag tror väl, samtidigt som jag tycker att det beror på hur Fiorentina hanterar den här Sassuolo-matchen och efterspelet till den, så har ju faktiskt Empoli med det sagt en bra chans att också till och med vinna faktiskt. Ja, jag håller med dig, men jag ser i alla fall Fiorentina som favoriter, men som sagt, alltså, får Empoli ordning på det defensiva eller att de sätter det den här matchen, så tror jag att de kan nypa in poäng, kanske 3 till och med. Frosinone Sassuolo är nästa match, och det är botten frossarna mot Sassuolo som jag tyckte saknade något mot Fiorentina senast. Just med att det blir en liten osäkerhet, jag vet inte, efter det röda kortet så såg den helt okej ut tills de släppte in 3-3 målet, och jag har svårt att se, och jag ser inte hur Frosinone ska vända på det sjunkande skeppet. Nej, men de har ju ändå en försiktigt positiv form, tycker jag, eller trend för Frosinone. Så det kan man inte säga om, jag tycker inte man kan säga om det om Sassuolo, om det spelmässigt ser rätt bra ut, så är det, då har de ju också lite grann slutat vinna på slutet. Så att jag blir förvånad om Sassuolo inte vinner verkligen, för att då är det bara konstigt att de helt plötsligt gått från ett projekt som ser ganska långt och tidigt utvecklat ut under ett Serbi till att vara ett lag som inte vinner särskilt ofta längre. Nej. Och samtidigt tar ju liksom Frosinone, de kommer absolut känna att de har bra vinstchans här, det är jag övertygad om, för att det är lite det gäller att hitta momentumet under säsongen, och jag känner att Frosinone är på det klart liksom framåt jämfört med hur när säsongen startade. Det är ju
ett bättre lag nu helt enkelt. Ja, det som jag känner är inte psykologiskt, men så att som säger, Frosinone har ju bra chans att slå ifrån här. Det är som säger, Sassuolo har slutat vinna, precis som Fiorentina, och lite så att de lagar som har levererat och vunnit matcher, att de blir lite, vad ska man säga, mindre hungriga så, alltså resultatsmässigt, att det går lite så, och att de lagen som ligger på nedre tabellen eller i botten, så att de har, alltså de knegar vidare helt enkelt, att de nöter och så här nöter på, och sen som säger att de kommer, deras form alltså kommer lite uppåt så. Mer åt det positiva hållet än det negativa. Och det känns som att Parma är ju sånt lag att de har gått så, tycker jag. Jag trodde inte att de skulle vara på sån placering som de är just nu i början av säsongen, om man skulle ta, men var tror du Parma ligger i omgång 15? Så, nej, jag skulle inte tippa så högt upp. Till exempel. Sen har vi Sampdoria Parma, där jag tycker Sampdoria är ett bra läge att klättra en aning i tabellen. Samt på två raka förluster, men jag tror att de ska, kan vända på den mot just Parma. Det är bara en feeling, så att det känns som att ja, den här matchen vinner Sampdoria. Inte lätt säger jag inte, för jag tycker Parma ändå imponerat defensivt. Så som offensivt, alltså de är överraskat. Ja. Nej, men det är jättebra läge för Sampdoria att vända på deras trend. Den, om vi tänker sena kriterier, så tror jag definitivt att den deras mot Lazio kommer vara ganska markant moralhöjande. I och med att de är ett ojämnt lag, och nu kan de är på väg in i en period med idel vinster, vad vet jag. Det känns inte som en match där Parma tar poäng i faktiskt. Så jag tror på en etta här. Och sett till tabellen så är ju Parma och Sampdoria nästan på samma poäng. Parma har 21, Sampdoria 20, men jag säger vinner till exempel Parma, om vi säger så hypotetiskt sett, då får de 24 poäng, och då går de upp nästan på en Europa-plats. Om andra resultat går vägen och samma, men Sampdoria vinner de här, så klättrar de upp till precis nere för Europa-plats, så att det går i fort. Ja. Så, men jag ser Sampdoria som favoriter. Jag vet inte exakt hur läget är i Parma just skademässigt och sånt, men har de full trupp och möter Sampdoria, jag ser Sampdoria ändå som favoriter med hemmaplan och allt. Minus Gervinho också. Ja, just det, han vet jag borta. Ja. Men liksom just att det är ändå en nyckelspelare som har gjort en stor del av Parmas offensiv, och han har varit väldigt fin också. Det är inget så. Verkligen. Charmig spelare. Sen har vi Calgary Napoli. Hemmastarka Calgary. De har inte förlorat hemma på hemmaplan sedan maj, om jag tittar rätt. Förra säsongen så, men jag tror ändå att Napoli vinner komfortabelt. Återstår ju att se hur trötta man är. Det här är ju en söndagsmatch, men då från veckans Champions League, och man kör en liten rotation. Men det känns ju lite som att Napoli inte råd att rotera bort tre säkra poäng. Ändå, efter, de är ju redan 8 poäng bakom Juventus, som bara trampar på, obesegrade Juventus till exempel. Men jag skulle kunna tro att det blir Golam kanske får starta till exempel. Meret kanske får chansen, eller så här, får chansen, han får känna på det igen. Jag tror inte heller då att de kommer liksom, ja, se ner på den här matchen. Det blev 5-0 här förra, var det våras, det matchen spelades förra säsongen, så att det är en svårspelad arena, men jag tror Napoli ska liksom, det ska inte vara någon snack här. Även om det är ett jobbigt lag att möta på många sätt, kallar det, och särskilt ja, oförutsägbara som vi såg förra omgången. Sen har vi söndagskvällsmatchen Roma-Genoa. Jag hoppas att jag bryr mig inte ett skit om matchen. Så. Nej, men alltså just Roma ska vi kunna försöka vända på det nu. Nu får vi se veckans Champions League, hur det går där. Om Di Francesco fortfarande tränar eller inte. Men jag tycker Genoa som har sämre form. Fast de har dålig form, så känns det inte som att den är sämre än Romas just nu. Jag vet faktiskt inte om den här matchen, så jag är lite...
Jag har inte mycket att säga mer än att Roma måste ju alltså börja prestera, så är det ju. Precis som Genoa, känns det som att Genoa måste ju få tag i vad de nu har och liksom kunna använda det så gott de kan. Liksom. De håller sig ändå på en 15:e placering. Inte i den här omgången. Alltså, prestationsmässigt kanske det är rättvist, men de ska ju inte kunna ligga nedre halvan. Ja, det här kan bli en rysare på tredje advent för alla romanister, känner jag. Ja. Oavsett vad som händer mot Pilsen, och såklart, det är inte bra om de förlorar den här matchen. För Di Francescos överlevnad i klubben, det är ingen jättebra feeling, som du säger, tror jag. Nej. De flesta romanister har inför helgen, och det är väl ett allmänt tillstånd just nu när de är på retiro till och med till matchen på onsdag. Ja. Nej, men jag känner liksom, visst, Roma 21 poäng, ligger på 8:e placering. Atalanta ligger ju före på grund av målskillnad och sånt, men ja, men skulle man vara ett lag som slog om Champions League-placeringen och sånt, då, men då 5 poäng upp till Milan. Vad säger, 8 poäng upp till Inter, som ändå 14 poäng upp till Napoli som ligger tvåa. Och hela 22 poäng upp till Juventus. Det tycker jag, alltså, det är ganska, när man räknar så, 22 poäng, det är rätt många poäng. Upp till ettan, och tvåan är ju snäppet mindre, men Juventus är Juventus, men ändå att det är 14 poäng upp till en andra placering, då det ser inte ljust ut, om vi säger så. 14 sämre än samma tidpunkt förra året. Ja. För Roma. Ja, som du säger, det är bara där att titta tillbaka. Ja. Samma sak, jag såg någon tabell att till och med Tissi Francescos den här säsongen var sämre än Rudi Garcias sämsta säsong inledning med oss. Ja, men åter till omgång som kommer då. Måndag så är Atalanta-Lazio i Bergamo. Jag tycker det är en svår match för Lazio. Visst, de har Europa League, kan hända lite där, kan bli lite rotation. Kanske inte, återstår att se, men tycker att Atalanta är hemma, väldigt hemmastarka. De visade styrka senast borta mot Udinese med 3 hela mål mot ganska svagt Udinese, men jag har ingen favorit i den här matchen faktiskt, men jag tror ändå att det kommer bli svårt för Lazio att just vinna. Och det samma för Atalanta, det är svårt att säga att just att Atalanta har en edge för att kunna, alltså, ta en enkel eller ta en ganska säker trepoängare. Så jag tror att det lutar mer mot krysset i den här matchen i mina ögon. Det är helt öppet, som jag ser det. Hur känner du inför matchen? Alltså, just då? Men alltså, det är en jättesvår match såklart. Du såg ju förra veckan hur svårt Napoli hade på den arenan. Så att jag förväntar mig inte några enkla 3 poäng, eller om det ens blir 3 poäng. Men förr eller senare måste de komma för Lazio. Så att det är det de får sikta på, helt enkelt. Ja, krysset ligger väl ganska nära till hand, skulle jag också kunna säga. Atalanta behöver också plocka 3 poängar ännu fler för att verkligen på allvar vara med i fjärdeplatsstriden. Alltså, de borde ju nästan vara det ett tag in på säsongen. Nu när det är så jäkla jämnt mellan lagen, så nej, det är helt öppet, som jag ser det. Ja. Om vi går till den mer ovana tisdagsmatchen. Ja. Vi snackade upp det innan att det var lite, kanske inte konstigt, men det var ju lite annorlunda att det ska spelas en tisdagsmatch mellan Bologna och Milan. Då Milan spelar i Europa League då på torsdag kväll, och ja, vet inte, vi får nästan undersöka det, varför de spelar just på tisdag, men det känns som en match där Milan kommer studsa tillbaka. Oavsett hur det går i Europa, det känns som en match som Milan kommer borta slå Bologna. Just, jag har svårt att se Bologna kunna ta sig an ändå ett bra Milan som har överpresterat lite, tycker jag, med den startalvan. Men ändå gjort alltså så här, rättvist, men alltså ändå lite överprestation. Milan bör ju ha med samma spel startalven för 2 veckor sedan till exempel, ska vinna mot Bologna i mina ögon. Ja, det går ju rykten om att Inzaghis framtid är, eller har gjort så under ganska lång tid under hösten, att den inte på något sätt är säker i Bologna. Alltså, de hade absolut inte räknat att det här laget skulle ligga på nedflyttningsplats med
snart halva serien spelad. Jag vet inte om jag håller med där med Milan. Alltså jag menar, när Milan har sin ordinarie, eller vet jag inte om det kommer bli så mycket bättre än det var det nu, om jag ska vara ärlig. Jag ser inte den höjden i Milan faktiskt. Men det du nämner är väl ett tecken på att Gattuso har tagit steg taktiskt i sin tränargärning i Milan. Och vässat sig där helt enkelt lite grann. Men jag tror varken han eller laget har verktygen för att bli ett topp 4-lag i slutändan faktiskt. Nej. Just nu tycker jag att de är nästan på sin peak. Trots att de inte har sin ordinarie elva. Och det är lite roligt nog ändå att de inte har presterat. Eller presterat, att de har alltså gjort så här pass bra ifrån sig. Visst, de har två vinster, två förlust. Två vinster, två oavgjorda och en förlust senaste fem. Men alltså, ändå, alltså, jag tycker de har ju presterat bra med den startelvan. Men alltså, att de inte har kunnat prestera bättre med bättre startelva. Så känner jag lite just nu. Men känns som att Bologna måste stussa tillbaka. Men det blir nog inte den här tisdagsmatchen, tror jag inte. Jag har svårt att se att just Bologna ska kunna slå Milan. Med, alltså just vinna matchen. För jag tror Milan kommer... Eller ska, tycker jag, alltså kunna hindra en förlust. Speciellt mot Bologna. Ja, nej, men det är... gillar inte tisdagsmatcher i alla fall. Nej, alltså, jag fattar inte varför de har spridit ut den här omgången på 4 dagar. Det är... Jag gillar det inte. I en ideal värld så hade spel börjat lördag kväll, slut söndag kväll. Eventuellt någon kväll tidigare eller senare, alltså att man kör på 3 dagar, med 4 dagar, jag tycker då tappar hela omgången lite grann udden, och det är lite utdraget så. Om vi går till ditt favoritsegment, fast mitt hotsegment, det är lite Lazio-snack då, och du som Laziale, så frågar, är du nöjd med eran placering, Serie A-placeringen? Det är jag. Det är någonstans... alltså femteplats är ju precis där jag har tippat Lazio inför säsongen. Och de har fortfarande hängt såklart på fjärdeplatsen. Så att det är... Går inte att säga någonting annat. Det är som förväntat. Jag hade önskat mig lite mer poäng. Jag hade önskat mig lite mer poäng i toppmatcherna. Det har blivit en typ i den här under hösten. Så att, men annars absolut. Det är här Lazio ska ligga. Ja, jag själv tycker ändå att de, som du också säger, att de presterar som de ska. Alltså runt 5, 6, 5, 4 placering kanske. Jag tycker truppen är ungefär lika stark som i fjol. Eller lika svag. Det beror på hur man ser på det, liksom just med investeringsmässigt. Hur man investerar till truppen. Men jag instämmer med att de, alltså, de håller sig där man förväntar sig att de ska hålla sig. Och... ja, det är väl att saknas att ha en riktigt stark, viktig trepoängare mot toppkonkurrenterna. Så. Jag tror inte det blir något Champions League om inte det börjar komma några sådana här under våren. Det är, så enkelt kan man hårdra det. Det var ju inte många sådana ens förra säsongen, och då var de ändå bara 10 minuter från att... Eller några minuter från att ta fjärdeplatsen. Det var väl i stort sett bara vinsten på Juventus Stadium som var liksom en, som var en vinst mot de övriga konkurrenterna där uppe i toppen. Så, nej, men så enkelt kan man hårdra det om man vill. Ja. Vad är det som flopp och topp? Jag kan säga en flopp i mina ögon. Det är Milinkovic-Savic. Hur kunde jag veta det? Alltså man kan alltid ha facit av han nu, så, men jag tycker att ni borde nästan skeppat honom i somras. Vad tycker du om det? Är det också en flopp i dina ögon? Det är jättesvår fråga det här faktiskt. Det är, förutom att han, om man, ja, det är klart att han är en flopp. Men jag tänker att man kunde facit av han. Man kan väl vara väldigt efterklok och tänka att han borde vi sålt för 1,5 miljard. Samtidigt, eller om det nu var, fanns bud på det. Men minst miljarden var det ju snack om, absolut. Jag tycker att hade man gjort det, så hade man signalerat om att Lazio ändå är ett en säljande klubb. Det är det alltid. Det kommer alltid vara antagligen. Men det var ju ett statement också att behålla honom. Och behålla Immobile till exempel. Immobile var långt ifrån lika attraktiv på transfermarknaden. Så att
Jag sa, jag blev ju såklart jätteglad att Sergej stannade. Nu har vi ju nått en position där någonting har hänt i hans skalle. Det är en ung spelare och människa. Finns absolut inga garantier på att han blir samma spelare i Lazio-tröjan igen. Och då har hans värde i värsta fall gått ner ganska kraftigt till nästa sommar. Ja, då kan man verkligen snacka om att det är vad fel Lazio och Latito gjorde här. Men jag klandrar inte honom på något sätt för att han behöll Sergej i somras. Det jag menar, det jag försöker komma in på nu är också att fansen börjat vända sig med honom. Det var några ultras som körde en balderoll efter matchen mot Sampdoria mot Sergej. Det stod Milinkovic-Savic Zingaro. Det behöver jag inte översätta vad det betyder. Från italienska till svenska. Så att börjar han känna lite sånt här agg från fansen. Jag tror han fattar ju att folk är besvikna på honom. Oh. Men om det verkligen går, om det blir ännu mer att det ska sätta sig på huvudet, så vet jag inte om det blir särskilt mycket bättre vår från hans sida. Potentialen är absolut där, men det är någonting med hans skalle som inte är riktigt, som där det inte klickar, alltså något är fel just nu helt enkelt i hela den här Lazio-miljön kring honom och det som hänt senaste sommaren. Ja, men annars har jag ingen med på floppsidan. Är det någonting du har just där? Floppar? Någon mer flopp? Ja, eller typ alltså klubbledningen, president, vad som helst. Någonting i stort sett. Alltså vad som helst angående Lazio. Nej, då får man ju dra till med Luis Alberto också. För det var ju de två som bland annat gjorde så att Lazio kunde vara så starkt lag för säsongen. Så att han har inte heller varit bra såklart. Jag kan hålla med, men det känns inte riktigt som en flopp i mina ögon. Men håller med, han har ju inte varit alls lika bra. Nej, men jag hade förväntat mig mycket mer. Jag tycker ändå Alberto etablerade sig mer eller mindre som en toppspelare i Serie A för säsongen. Och hade hur hög nivå som helst. Så att man är väldigt besviken. Ja, jag har två stycken som är på min topplista eller så. Det är Korea tycker jag faktiskt. Jag vet inte hur du ser, men jag tycker det är en superfin värvning. Spännande spelare. Han är 23-24. Men alltså, han kanske inte har nått sin riktiga peak, men jag tycker det är en bra spelare. Sånt och liksom, har han en bra dag på jobbet så är han ju hur bra som helst. Sen har jag Acerbi. Tycker jag har varit bra. Tycker alltså att det var en egentligen rent av ersättare till De Vrij. Och han har gjort det bra, tycker jag, som sagt. Andra kanske tycker att nej, men han har inte levererat. Han har varit klumpig eller så här, så sätt. Men jag tycker han har varit inte riktigt bra, men han ändå varit bättre än vad jag trodde han skulle vara. Och nu efter de här 15 omgångarna så tycker jag att det har varit en perfekt ersättare till De Vrij. Det var precis de namnen jag tänkte dra till mig själv. Ja, toppen. Så där har vi konsensus. Ja. Eller eniga. Korea, ja, alltså jag vet inte om jag vill se hans namn igen ändå för att han inte tagit en ordinarie plats. Det är det jag syftar på. Ja. Han behöver ju, det är inte så lätt för honom att peta till exempel Luis Alberto, som har ett stort förtroende såklart från Simone Inzaghi. Men jag tycker att Korea bevisar tillräckligt mycket för att kunna ges ännu fler chanser av honom. Och framförallt ska Inzaghi inte vara rädd för att peta Alberto snart. Eller oftare. Och även Milinkovic-Savic snart faktiskt. För så illa är det i hans fall. Acerbi har varit bra, absolut. Och jag tycker inte det är De Vrij-klass, men vi ska veta att det är första gången han spelar i ett storlag egentligen. Eller på den här höga nivån. Så att han kan mycket väl växa i vår. Och då att det blir ännu bättre. Så bra höst från Acerbi, absolut. Ja. Europa League. Lazio spelar just det. Jag tänker, är du nöjd med att gå vidare i Europa League? Alltså, hur ser du på det? För jag själv känner att Lazio går ju kanske inte all in på just Europa League.
för att kunna försöka få en Champions League-biljett nästa säsong. Känns som om att vi kör Europa League, vi ställer upp. Som sagt, nu går vi ur gruppen. Så här, går vidare ur gruppen, så får man se vilka man möter, så får man ta ställning liksom. Och sen får man se hur långt man går helt enkelt. Så känner jag, hur känner du angående Europa League? Nej, jag håller med. Det är att Lazio skulle vara klara så här tidigt väntar inte jag mig, med tanke på hur Frankfurts kvalitet och att man säger hamnade i finalist förra året, så att det är de som har varit väldigt en extrem besvikelse i den här gruppen. Ja, jag vet inte vad Marseille har sysslat med faktiskt. Ja. Alltså, jag vet inte, Marseille höll ju ändå som alltså andra placering med Lazio i stort sett, att de skulle slåss. Ja. Eller till och med att de tre skulle slåss som andra och första, så det skulle vara mycket. Marseille har ju en poäng än så länge och ja, jag är för dåligt insatt på den franska fotbollen, men det måste vara något lurigt i alla fall bland de resultaten, tycker jag. Ja, nej, men det speglar väl inte deras potential på något sätt. Så att, nej, men ju längre Lazio går, desto mer kommer de satsa på Europa League. Jag hoppas att de i alla fall kan ta sig förbi kvartsfinalerna, för det har det ju någonstans, det har ju nått till åttondel, kvart, så det stannat där. Semi vore jättehärligt i vår Europa League. Jag tror inte alla att det är ett lag som kommer vilja satsa på den ligan eller kuppen för att få en Champions League-biljett, för det kommer de försöka gå via Serie A. Men nej, jag ser min förval vara en stor framgång faktiskt. Jag hoppas att de kan satsa lite för just det målet. Om vi avslutar avsnittet med lite Mercato. Det är ju snart Mercato-dags. Milan har väl redan värvat en Paquetta. Till exempel, det är så. Men vad känner du behövs i truppen? Vem lämnar? Vem tror du ansluter? Eller är du nöjd så som det är just nu? Om ni kör plus minus noll på in- och ut fronten. Jag är faktiskt nöjd med hur liksom truppen har formats till år. Jag hade velat ta in en mittback till, för att jag tycker att alternativen till de som är bredvid Acerbi, Rado är på väg ner tycker jag. Luis Felipe är ung och ser jättespännande. Alltså, han är redan bra, men för att slippa se, höll jag på att säga, Wallace och Bastos ofta. Kanske lite bättre. Jag vet inte, det är svårt att säga liksom vilken nivå man ska sikta på här. För ja, att med Wallace, Bastos, Rado och alla andra i backlinjen, så kan du nog, så är du ett Europa League-lag. Men ska du sikta på Champions League, så kan du behöva en till riktigt bra mittback. Och så det är väl det jag skulle peka på i så fall. Har du någon du skulle kunna tänka dig? Inte drömvärmning som i Avila Ramos, men du förstår, om det är något som du tror skulle kunna fungera och värva in. Ja, då får jag bara säga det första namnet som kommer upp i skallen, och det är ju Lindelöf Nilsson. Det är så? Ja. Han hade nog passat i italiensk fotboll. Ja, väldigt fin spelare. En stor favorit i mina ögon i alla fall. Men ja, Lazio få in honom på lån, det hade varit något kanske. Ja, det är en lönefråga som inte riktigt ribbar med United kontra... Ursäkta, alltså. Ja, nej, men... United kontra Lotitos lönebudget, det är ju inte riktigt i samma världar. Skulle du ta ett byte Milinkovic-Savic mot Lindelöf då, rakt av? Nej, det hade jag inte gjort. Nej. Nej, men känner du någonting på utfronten då? Så? Någon är på väg att lämna eller bli utlånad. Jag vet ju till exempel er unga, hungriga anfallare Lecce gör bra ifrån sig. Palombi, va? Om uttalar rätt så. Är det något du vet så, liksom, om det är någon på väg ut, tänker jag. Tänker jag, Badel tycker inte jag har kommit upp. Han är ingen flopp, men jag tycker inte han har kommit upp i nivå. Nej, Badel tror jag ändå var medveten om att han kunde vara en stand-in för Leiva och liksom inte spela varje match, så det tror jag inte.
Det är väl liksom Cataldi och de här Murgia som eventuellt är missnöjda med speltiden men är unga och kan skeppas iväg för, under våren för att få mer speltid någon annanstans. Går ju att argumentera för en sån som Cataldi inte är bra nog för Lazio också. Så att, just nu. Han är bara 22 om jag minns rätt. 22-23. Ja. Men ja, det är med de namnen. Jag tror inte någon i startelvan tänker inte riktigt det riskar på det sättet faktiskt. Nej. Det är ganska så, det är så jämnt på den fronten liksom, att det är spelare som är i rätt fas av karriären för att vara i Lazio just nu liksom. Så ja. Och sen har jag inte hört någonting mer i ryktesväg, så att det blir intensivare om några veckor tror jag. Får jag återkomma med ett bättre svar. Ja, men det känns ju lite som att det har börjat trappas lite igång, att han har visat missnöje, han vill kanske gå dit till exempel. Det känns ju ändå som att det är Milan det har snackats mest om än så länge, om Zlatan nu som har dementerat att nej, eller att de har gått ut och sagt att han kommer inte komma till oss. Samma med Paquetá som är klar, båda, alla har ju sagt att allt är klart. Det är väl bara påskriften som saknas, eller hur det nu var. Det är egentligen, det känns som bara egentligen det som har hänt nu under Mercato och vinter. Ja. Från Romhåll. Det är väl om Karstorp ska skickas iväg efter bråk med Di Francesco bland annat, med Monchi eller hur det nu var. Ja, ja, det är ju så som du säger. Det kommer nog krypa på en massa rykten snart och sånt. Ja. Ja, det är, vi får se efter jul. Det får vi göra, men jag tycker vi kan avsluta avsnittet där. Vi har snackat i 1 timme och 11 minuter ungefär. Det har flyttat på riktigt bra och varit jätteroligt att ha med dig, Erik. Tack, kul att snacka av mig här. Men vi hörs på återseende då, ifall om vi kör ett Lazio-special där i januari. Absolut, det gör vi. Du får det så bra så länge, Erik. Ciao! Tack tillsammans, hej då!